Ja, kära vänner. Det är piglördag idag. Mm. Onsdag. Det är den 23.11. Det är ganska fort. Tiden går. Ja, tiden går. Verkligen. Ja. Ordentligt, ja. Det är som sagt 2022. Det är liksom... Det är också. 23.11. Ja. 2022. Ja, det är riktigt jul i år. Det är liksom Christmas då. Crispy Christmas. Ja, det är liksom X22 nästan på det, va? X-mas. Ja, så är det. Ja, och då är det på onsdagar alltid dags för ett onsdagsmys. Så är det. Ja. Och som vanligt så ska vi börja med att tacka folk, tycker jag. Ja, det ska vi. Vi tackar alldeles särskilt för går på Swish och Patreon. Och alldeles särskilt för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och alldeles särskilt för att ni hänger på underpoddarna. Och som sagt, haka på telegramtjänsten. De här medierna, det går så där, va? Gör inte det? Ja, det, ja, jag vet inte ens vad som jag ska säga. Nu målar man, tycker de har målat in sig ett hörn förut. Men det, de hade fan mer färg kvar att måla in sig med. Ja. Ja, och de målar för fullt nu. Jag vet inte om de... Det är nästan som att lägga betonglager. Det börjar bli liksom som att stå i ett hörn med... Jag börjar fundera på om de inte helt enkelt bara foga kaklet här nu, alltså. Ja, alltså det är konstigt, alltså. Mm. Och ja, medierna går väl så där, alltså på hela vägen. Ja, ja. CNN var ju ute häromdagen då och skulle beklagansvärt sparka liksom ett gäng folk i december. Och... Ja, vad fasen, det är ju bara att gå runt och slå en lov runt media internationellt. Men jag kör, vad det gnälls och ylas och pips och skriks nu, alltså. Det är lite sådär faktiskt. Nu är det skit nu. Det. Ja. Det kanske, de kanske anar något. Nej, jag tror inte. Kommer komma som en överraskning för dem. Ja, jag tror det. Ja, säkert. Ja. Jag skulle nästan fullständigt övertygad. Ja, det här med att vara fullständigt övertygad, det är ju lite svenskt, va? Det är ju hyfsat svenskt. Och det handlar om ett folkbildningsprojekt, jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt dessutom, alltså. Och det här bygger på en helt enorm stingoperation, alltså, som har sitt ursprung då i den amerikanska valprocessen. Det där tycks sprida sig. Det tycks sprida sig. Det verkar nästan till och med som de pratar portugisiska om det där, men i Brasilien. Där är det full fart nu. Där är militären aggressiv också. Ja, och där är ju ett sånt, jag såg Aftonbladet, de målar verkligen in sig nu liksom. Han som vann för månad sedan, han har vunnit in i dem, och det är liksom bara, det andra är, ja, det är som vanligt, det är konspirationsteorier och elände. Ja, det är konstigt, när militären verkar missnöjd. Ja, när militären är missnöjd och dessutom har tillgång liksom till, ja, men de har gott om rösträkningsmaskiner i Brasilien. Det är liksom registrera. Ja. Och det är det på andra platser också. Ja. Han sa någonting om den här militären, att man måste liksom, för att bevisa ett valfusk, så måste man så att säga ta över två cykler. Det verkar vara lite som amerikanskt nästan, va? Kan man också säga liksom. Ja. Lite som Myanmar också. Tyskland. Ja, verkar utbrett. Det verkar liksom sprisa, det verkar trenda. Vi får väl säga om det trendar på Twitter också. Och alla är ju väldigt sådär konsensusberoende i det här landet. Vill liksom inte stå själva och... Ytterst få svenskar är sådär gupigga på att sticka ut liksom. Det är fan med ett flockdjur som är domesticerat sedan urminnes tid. Och därför har vi nu kommit på sättet, alltså det absolut enklaste sätt att få en svensk att byta åsikt. Alltså det är att säga att alla andra tycker tvärtom, alltså. Så vi lägger om taktiken. Vi kommer inte längre att lägga fram hur det är. Vi kommer bara så här liksom... Alla andra tycker tvärtom. Alla andra tycker tvärtom om Aftonbladet, så här. Ja. Det är ju lite... Speciellt får man nog fan påstå ändå. Och för att ta fasta på det här då och den här eftersökta effekten, så visar det sig alltså bara var tredje svensk är nöjd med den nya regeringen. Det verkar inte så många. Nej, det tycker jag inte. Det är helt enkelt. Och han sitter ju lite i hissen, han barnhandlaren där. Det får man nog ändå anse, det här med
Ekis Ekman, och det här vi tog upp det förra gången, en sån här lång artikel i, det är som att en artikelserie, så jag då Conny var inte med på bollen där först. Nej, det tog ett tag innan jag hajat. Ja, ja, det är klart att det är en artikelserie. De drog igång där, så lär det nog fan vara. Vill jag höra mer? Hans eskapader. För det ser man över hela jorden nu, det här barnhandels. Ja. Och inte nog med det, när ryssarna då har snott 10 000 ungar. Ja. Ja. När vi har en statsminister som har varit inblandad i barnhandel, det verkar ju jättekonstigt. Det verkar ju vara som att man hela tiden projicerar sina egna moraliska tillkortakommanden på omvärlden, på något, eller i allmänhet, och Ryssland i synnerhet, skulle man kunna säga. Ja, man kan ju säga att det verkar som de vet om vad som har försiggått, men de vill inte ha något ansvar för det. Så. Nej, men så kan man ju säga. Ja, det väldigt... Vilket då tyder i sin tur på att de vet ju att något är fel med det, tycker jag. Ja. Eftersom de inte vill ta ansvar för det. Ja, eller hur? Det där är ju lite konstigt. Och ja. Och EU gör en ytterligare mycket genial grej, alltså. Man... Ja. Beslutar då om, ett symboliskt beslut i och för sig bara då. Men... Ja, så det har ju ingen betydelse för någonting. Så man kan undra varför de ens gör det. Men... Ja, ja. Alltså, Ryssland är statlig sponsor av terrorism. Och det är, så vitt jag förstår, ingenting som i alla avseenden passerar obemärkt genom amerikansk lagstiftning. I alla fall med Magnitsky-akter och sånt där då. Mm. Ja, det verkar dåligt. Frågan är väl om USA rent av kan reagera på EUs beslut där. Och om nu EU som är en samarbetsorgan så där, så... Jag vet inte om man gör det, det är bara symboliskt. Vet du. Det är därför det bara är symboliskt. Det är bara för att USA inte ska reagera. Så är det nog. Det klurar jag fan ut. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Seriös optik, alltså. Det kan ju leda till både det ena och det andra. Skulle säga, om det finns någon så här galen liksom amerikansk militär då, som tycker att, men vadå, då måste vi ju... Ja, är de statlig sponsor? De här bolagen då i EU som samarbetar med Ryssland då, det går ju liksom inte där. Alltså det är ju rena, och om de dessutom förekommer i andra sammanhang med IS-sponsring och sånt där, va? Ja, alltså då är ju något som ser illa ut, och så är det plötsligt ännu sämre ut. Ja. Det gick från dåligt till sämre liksom i så fall. Och... Men det verkar jättetokigt alltså. Ja. Sen har vi, vad fan var det något om det där liksom, Department of Justice och Ericsson? Det skulle ju vara fram till november, men det var här de sistens, va? De bara rullade på, va? Ja, de rullade på, så, ja. Ja, de hade ju inte införlivat åtagandena. Nej, de hade missat liksom... någon liten till finansiering till en Irak. De var ju 17 år eller vad det var, till någon grupp. Och det är ju av vad som är redovisat. Ja. Och så var det ju det där med penningtvätten också och SCBs roll i det. Det var ju inte heller riktigt klart. Och de kom ju nya grejer här också. Ja, gjorde det. Ja. Jag vet inte, det ser ju riktigt illa ut. Ja, det ser krångligt ut alltså för den... Som har något att dölja. Men så kan man säga, faktiskt. Det ser fan krångligt. Det ser riktigt illa ut, alltså. Ja. Mm. Det där är ju faktiskt lite käckt. Det vi var inne på förra gången, det här med Frankrikes gärningar i Västafrika. Det var väl sådär. Och nu verkar till och med Mali där med sina naturresurser ha tröttnat lite på det där. Och Mali stoppar fransk humanitär. Den humanitära hjälpen verkar vara liksom innehålla en hel del andra saker. Det verkar väl så skulle man... Och naturligtvis. Hur skulle det ens kunna vara på något annat sätt? Hur ska du få in din skit där? Du kan ju liksom inte skriva liksom, här comes trouble, va? På... Nej, det får ju bli humanitär hjälp. Malis junta meddelar att icke-statliga organisationer som stöds av Frankrike förbjuds. Detta innefattar bland annat organisationer som sysslar med humanitär hjälp. Tänka sig. Sida. En humanitär stormakt. Och du tänker så, ja. Ja, det är väl inte utan att man slås lite av den tanken, tycker jag. Nej, absolut inte. Det gäller Mali och Frankrike och sådär. För nu är Frankrike mer eller mindre borta. Men så vitt jag förstår så är Sverige kvar än. De har ju sagt konstigt att de ska, alltså. Men det är för att vi är humanitär stormakt. Vi är den äkta humanitära hjälpen. Liksom. Frankrike är falsk humanitär hjälp. Ja. Så kan det vara.
Ja, Frankrike har sedan 2013 hjälpt Mali att bekämpa ett jihadistiskt uppror. Fan, men i februari i år togs beslutet att alla franska styrkor ska lämna Mali. Mm. Sen 2013, alltså det är 10 år och de bor på ministern. Mm, det verkar som inte det var själva syftet att komma någonstans med det där, va? Kan det bero på efter så att lång tid man stödde liksom båda sidor i den konflikten också? Du är så misstänksam, ja. Ja, hur kan det där komma sig? Ja, nej, det är så, igen, som sagt, vad fan har du väl fattat? Den funkar en gång så är det ju liksom bara repetition. Det är tillräckligt många fattar så bara... Ja, och ännu mer fantastisk grej. Den högsta domstolen i USA gör ett galet beslut. Men då har vi ju där problemet med att det sägs nu att den är inte så särskilt moraliskt intakt alltså. Nej, det var vad man har hört också. Men det är ju inget så officiellt bekräftat så. Men det ska inte vara så många ledamöter kvar där tydligen. Vad heter han? Clarence Thomas? Clarence Thomas. Ja. Så de här, hur det ligger till. Men vi kommer ju ihåg det där. Vi diskuterade för många år sedan det här med expulsionen. Där man kunde sätta dit de här ledamöterna, alltså på brott och såna här grejer. Och då får man väl säga så här att nu har ju faktiskt högsta domstolen beslutat då att Donald Trumps skattedeklarationer ska... Ja. Det var på tiden. Nu åker han dit. Fast det blir ju inte de privata då, utan det blir de här bolagen alltså kring, alltså typ om det finns stiftelser och såna här saker i anslutning till det där. Det blir ju lite knöligt då om det visar sig då när man gör den här revisionen och till exempel. Nu har ju faktiskt, så vitt det går att förstå nu, så har kongressen i alla fall republikansk till namnet i alla fall. Men frågan är ju liksom, är det någon som kan säga nej då om man från kongressens sida då tycker att nej, men vi utreder alla oss själva, utreder allihopa här och ser, alla får se vad alla håller på med. Och jag menar det men ska, det de, ska någon begär, säga kanske? Nej då? Ja, det hade de gärna gjort om de kunde. Men det ser ju lite konstigt ut. Ja, absolut. Ja. Men egentligen, vad man egentligen ska fråga så här, det är ju liksom, varför är det inte redan så? Ja, lite faktiskt den frågan aktualiseras. Då måste man säga, hur kommer det sig att det inte är så från början? Det verkar väl mer eller mindre självklart. Det alltså. Kan man fan tycka. Ja. Men, det är i alla fall kul att se liksom henne. Nu får Donald Trump, jag undrar, och svensk media skriver om detta liksom. Nu är han torsk. Nu är han torsk, alltså, nu och fattar ingenting liksom. För det är alltså så, det finns någonting som heter expulsion i, det vill säga, det finns man, ja, så att säga, ansvar för ekonomiska oegentligheter och så vidare. Och det verkar ju vara en hel del där med stiftelser, jag vet inte. Ja, foundations heter de. Ja, med bolag och... Vi får se vad som kommer ur det ordboet, men det blir nog en annan explosion, det tror jag ju faktiskt. Det tror jag också, alltså. Jag blir hyfsad. Tror du inte, när man så att säga upptäckte det här då och spelade ut det här, tror du man kanske redan till och med hade informationen vad det handlar om? Skulle kunna vara så. Man ska inte utsluta det. Nej, men så. Ungefär. Alltså, så de vet nog vad de ska fråga efter. Ja. Och det går ju tämligen fort då i så fall. För de har ju redan dokumenten. Ja, de frågar ju ingenting. De är inte vid svaret. Men så kan man väl säga. Och man kan väl säga också när de liksom... Ja, den här explosionen som kommer. Eller de här explosionerna som kommer. De var planerade länge. Ja, men de har väl varit det tror jag också. Det finns folk som vet exakt vilka som kommer rycka. Alltså. Alldeles säkert är det, och det så. Egentligen, det är bara en fråga om hur lång tid det ska ta. Och ur det perspektivet så kan man ju säga att Kevin McCarthy kanske visste det också. Absolut. Vi får se mellan öken alltså vad som händer. Vi kommer få se massa saker vad som händer. Det kan vara både det ena och det andra faktiskt. Så är det, Jag ser varken bud eller... En annan sak är ju det här ständiga återkommande dilemmat. Vad gör militären egentligen? Och nu börjar ju vankas det här när NBC och MSNBC och de här börjar prata om att
25:e tillägget där och den psykologiska ohälsan och han är en lallande dåre som inte minns någonting och såna grejer. Mm, det låter mer som man skulle kunna hänföra till, om man tar liknelsen med Nürnberg då, så som tog i bilen där liksom, att det var ju ingen enda som gick i land med den alltså. Nej, och sa liksom att jag är lite förvirrad, så jag gjorde det, så jag vill inte, jag är senil, jag vill inte ha någon straffrättslig påföljd. Det var ju liksom ingen i hela Nürnberg som var imponerad, även om det i sig var en jävla teaterrättegång och inte liksom. Och jag vet ju faktiskt hela jordens befolkning, och ni som inte vet det, viker det nu snabbt som svenskar och säger så. Ja, det har vi alltid vetat. Ja. Mm. För alla andra tycker så. Ja, nu. Ja, precis. Exakt alltså. Oh. Ja. Nu är det ju andra sen, nu har ju den publik vi har, så den är ju lite av det i minoriteten i det här landet. Ja, fast vi kan börja säga att vi är fler. Mm. Fler än någon. Det är vi alltid. Jag har inte ljugit. Så är det. Det gäller att kunna ord. Sen kan man tolka det som att vi är fler än de andra också. Kan man? Ja. Och det blir ju bra uppmuntran för de, av sig säga, själsligt lite armodiga människorna. Ja. Så kan man säga. Det tror jag på. Men det där verkar ju väldigt spännande alltså. Ja. Det måste jag säga. Det har de inte hört det sista om. Så är det. Nej. Som sagt, det där flaggade vi för alldeles för tidigt, skulle man kunna säga. Ja. Men det var en sån som Allan Dershowitz som var hårt inne på det där. Och det innebär väl någonstans att det känns som att det ligger lite i farans riktning att han så att säga, har de här Epstein-historierna. Mm. Varför lät man honom hålla på så länge egentligen? Varför satte man inte stopp för det här med pedofilin liksom, som är uppe nu? Mm. Kanske det beror på att man skulle se ett lite vidare perspektiv. Eller befolkningen skulle jag. Kanske det handlar om folkbildning. Kanske. Det må vara hur jävligt det vill med. Men i bakändan alltså. Det här lidandet och eländet som den djupa staten ställer till. Alltså om vi säger så här. Vi är inne och diskuterar i termer av mutual assured destruction. Ja, då är ju pedofili kanske inte liksom det absolut viktigaste. Och angripa. Ja, men det är sagt inte att det är oviktigt. Det är absolut inte vad man säger. Liksom. Men det gäller faktiskt ordning. Man måste förstå att det här gäller oerhört mycket. Alltså. Mm. Mm. Ja. Och Arizona BB39 där då. Carrie Lake. Carrie Lake. Hon ger inte upp. Statsåklagaren där. Han drar det till domstol direkt. Han drar det till domstol. Den första stämningen är nu som kommer då. Ja. Och jag menar den som... Får jag bara höra en där i min kammare? Det händer ingenting. Liksom. Så, nu börjar det bli dags för urfila snart i så fall. Alltså. Det är ju helst inte. Men det verkar ändå som att det rullar dit eller utan. Det rullar, ja, det gör det faktiskt. Ordentligt. Jaha. Och Israel förlorade både Ukraina och Ryssland. Och USA följer snart efter. Ja, jag vet inte. Ja. Ukraina kan man ju säga, det var väl inte så mycket att ha kanske. Fine, fair enough. Och det skulle väl se lite magstarkt ut om israelerna stod där och stötte oss och bataljonen. Det är ju så bara. Jag vet inte ens vad... Ja, det hade sett ut som... Man kan väl säga att det ser väl ut som det gör, de har gjort det. Ja, det ser ut som Kolomojski, nassejuda. Ja, och den dömer som... Det verkar vara mycket teater det här. Alltså. Hyfsat jävla mycket så, ja. Faktiskt. Och sen jag tänker på de här, för det... Ja, det verkar ju... Det är mycket med barnhandel och barn som försvinner. De här 10 000 ungarna då, från ryssarna och snort från Ukraina. Så här, då. Jag tänker att de räddar dem, eller? Ja. Tänk om Ukraina har varit någonstans. Just det, var ju det där. Alltså, det var ju det som Stense ringde också. Han ringde den där, vad hette han nu? Ja, just det. Ja. Han skiter ju nästan i sig telefonen. Han blir hyfsat stressad, så kan man säga. Vi kommer att ringa. Ja, det gör vi. Ja. Det där var bra. Det var bra. Och Benjamin Netanyahus återkomst till makten, alltså, som tydligt sympatiserar med Ryssland. Och som har för avsikt att bekämpa Iran, även om det gör Joe Biden arg. Ja, en sak är väl säker, att den djupa staten finns i Iran, va? Iran? Ja. Det är... Och en sak är säker, att
Benjamin Netanyahu, han känner till lite om den djupa statens relation och förhållande till Israel. Ja, så enligt han så finns ju bara djupa staten där. Iran har nog mer än djupa staten också, men ja. Ja, Netanyahu har ju sagt att det finns bara djupa staten. Ja, det finns ingen annan som har bestämt det. Nej. Och så vitt det är känt i alla fall i våran typ av kretsar så är det väl så att Vladimir Putin och Ryssland på något vis är lite emot den djupa staten. Jag har fått en uppfattning. Ja, man, ja, det vill jag nog påstå faktiskt. Ja, ja. Och det gör då... Ja. Och det är ju den grösta... Joe Biden blir arg på det då. Alltså. Vi tar att han blir arg på just det. Men tänk om de lyfter honom på 25 där och sen kommer Kamala in. Ja, och blir det så ska jag ärligt säga att om Kamala blir president, jag kan inte ens föreställa mig liksom vad som är på gång. Vilken överbefälhavare. Men det är man kan inte se någon milli man liksom bara egentligen. men precis alltså. Och för att inte tala om resten av världens nationers ledare då, statsöverhuvudet. Kamal, det går inte ens att prata med henne vad det verkar. Hon verkar ju inte kunna sätta ihop en hel mening. Ja, fast det undrar man ju hur egentligen det är. Så är det, så är det. Ja, det där, ja. Och det där jävla garvet hon har. Ja, jag gillar också garva, men inte. Ja, jag vet inte. Jag tycker det verkar konstigt. Hon är jättekonstig. Ja, men lite så. Va? Hon verkar liksom lite tillsatt som vicepresident för att hon inte ska kunna plocka bort Biden nästan. Ja, men nästan. Det är lite åt det hållet. Ja. Det är liksom damned if you do, damned if you don't. Då är det liksom så. Då, den djupa staten får inte bort Biden på grund av Kamala Harris. Nej, men så kan han alltid ta. Men sen då blir ju frågan om det är hennes primära uppgift och bara, eller om det finns mer uppgifter för henne. Jag vet inte. Ja. Man kan köpa falska anställningar i Sverige tydligen och få uppehållstillstånd. Låt det korrumperat. Här i Sverige. Ja, jag vet inte. Det var konstigt. Det måste vara invandringen som har korrumperat det. Ja, så precis. Ja. Så måste exakt. Det vara faktiskt. Jag tycker Jimpan ska fixa det. Ja, vad ska man säga. Och i Dagens Nyheter idag så granne till det här paret då som blev gripet för spionage då. Ryska paret. Ett villaområde i Stockholm. Stort vitt hus, ja. Vet jag vet faktiskt ett stort vitt hus. Ja. Ja, men det finns alltså, du anade det alltså. Ja, i ett kuperat terräng alltså. Ja, vad konstigt är det. Ja. Ja, men jag har för mig du delar något i stil med som nästan som en metafor. Ja, men lite grann så där alltså. Ja. Och det har ju har att göra med migration och så här, statslöshet och när en stat kanske upphör då när, ja men som till exempel efter Sovjetunionen då gick det ju inte att utvisa folk till Sovjet efteråt då, för de fanns ju inte kvar. Nej, det är svårt alltså. Att utvisa någon till något som inte finns längre. Och de hade ju inget medlemskap i Ryssland då. Nej, de som var utanför där. Nej, det blev ju inte så. Lite konstigt det där. Man skulle kunna säga att det skulle kunna vara planerat från fler håll. Skulle kunna vara det faktiskt, ja. Ja, men sådär. Som något slags, jag vet inte, samverkan eller någonting. Ja, men lite så kanske, va? Något slags samarbete. Ja. Det här är faktiskt tjusigt alltså nu. Det måste vi också säga i Svenska Dagbladet. Alltså FNs klimattoppmöte har förlorat all legitimitet. Och med tanke på att det håller på sen Svante Arrhenius dagar. Ja, man skulle ju kunna säga att det... Ja, alltså bäst före datumet alltså egentligen alltså. Ja, det där var ju rötet från start liksom. Det har inte blivit mindre rötet. Nej, men så va? Ja. Och det här, jag tyckte det var rolig den här drapan alltså. Så jag kände att det här måste jag läsa upp idag faktiskt. Okay. Jag tycker det är sött alltså. Förr om åren grät förhandlarna, ministrarna och andra politiker på klimatmötena. Men nu har tårarna sinat. Det har sin sorgliga förklaring. Någonting skiljer det avslutade klimattoppmötet från otaliga andra som hållits under snart 3
decennier. Åh ja, det var Svante Arrhenius som började trotsa. Men i alla fall, men i alla fall, det som skiljer det är tårarna, förstår du. Ja, det är det viktiga. Ja. Minns Filippinernas klimatförhandlare Naderev Jebsano som under mötet 19 då höll ett skakande tal om hur stormen Haiyan hade ödelagt hans hemland, eller Tuvalus finansminister Seve Pääniu som under 26:e mötet klart rörd berätta att hans låglänta önation bokstavligen sjunker. Eller ordförande för 26:e mötet Alok Sharma som bröt ihop när han tillkännagav att förhandlingarna hade misslyckats. Alltså, ja, men det, alltså, då får man se här. Vad fan så alltså? Det var, först var det alltså... Vilda stormar. Ja, som har ödelagt hans hemland. Ja. Det var 19 år i tag sedan. Så finns det hemlandet kvar? Det var, nej, det 19 mötet är det. Ja, okej, okay, whatever. Ja. Men jag förmodar hemlandet kvar. Sen har du den här då från Tuvalu. Så är det en sån här liten U vi pratar om. Finns den kvar eller? Bokstavligen sjunker alltså. Ja, tydligen. Ja. Finns den kvar eller? Ja, nej, det vet ju inte. Alltså, jag får googla. Jag vet inte heller. Så, men jag misstänker den finns kvar. Ja, faktiskt. Jag också. Ja. Ja, och den andra blev så ledsen då, den senaste här, för mötet var slut. Ja, men det var ett evigt långt möte. Eller vad? Ja, men eller hur? Alltså, och mer än 600 av deltagarna var lobbyister från fossila bränsleindustrin. Alltså. Och så kommer det så här, ändå har inget hänt. Nej! Va? Fan, liksom. Vad är det här för konstigt? Ja, visst alltså. Ja. Utsläppen har inte avtagit. Tvärtom. Inte bara här. De inte bara ökat. Fossila bränsleindustrin har dessutom flyttat fram sina positioner så pass att årets klimatmöte då i egyptiska Sharm el-Sheikh mer kunde liknas vid en mässa för kol och olja och gasindustrin än ett klimattoppmöte som fattar politiska och avgörande beslut för att ta tag i vår svårtids ödesfråga. Ja, men det kan man ju säga att det här är en ödesfråga. Fine, det kan man säga så här. Om inte befolkningen börjar begripa det här bättre än vad som har varit fallet hittills, då kan vi säga så här, då har vi inte obetydliga problem. Alltså jag gav upp hoppet lite grann där när du liksom bara kom med i media för några år sedan så att vi kan behöva offra miljön för klimatet. Ja, men efter det så jag liksom bara, nej, det är det ska jag inte behöva lägga tid på. Nu har de sagt då, så. Nu är det, inte intellektuellt dött så det räcker alltså. Nu har de sagt så, den som inte fattar nu då får jag stå där och grotta i den skiten och oroa sig för klimatet. Bäst fan. Och eftersom det faktiskt är så att folk börjar fatta det här så händer någonting på, på mig i mejl. Man får mess och mejl och en del käka kommentarer i en del trådar också. Mejlen är nog mest hotfulla liksom. Att, här kommer gå illa för dig som har ställt till det här. Men det är inte jag som har ställt till det här. Det är inte jag liksom. Jag har sagt hur det var liksom. Ja. Bara. Ja. Och de verkar upprörda på något vis här nu. Alltså. Jo, jag får lätt annat. Man får liksom känslan av att de har ett dåligt samvete. Ja. Och samtidigt så har jag pratat i telefon med en kille igår, du vet ju vem som, och sådär liksom som, ja det är inte många andra som vet sådär. Och han är väldigt inne på det här och med på bollen och här och så. Och han säger, han träffar en jäkla massa folk dagligen alltså i sitt arbete och sådär. Han är inte blyg för att prata och sådär. Och nu såhär, nu börjar han liksom uppleva hur folk hör av sig ibland. Så jag säger, du fan, den där saken som du pratade om för ett år sedan, två år sedan, det händer ju nu. Ja. Alltså det är bördigare än någonsin hos allmänheten. Och när du dessutom får hjälp då utav media som säger att nu är man var tredje nöjd med den svenska regeringen. Ja, men då så. Inte heller var årets klimattoppmöte en plats för den globala klimatrörelsen. Då mötet hölls i en militärdiktatur, förstår du. Med total avsaknad av yttrande och mötesfrihet. Var det Indonesien om alla, eller? Ja, nej, i Egypten. Är det Egypten om allt det du ser? Ja, ja visst. Ja. Finns Eriksson där? Ja. Gör den. Har du sett? Det var konstigt. Det är möjligt att de inte finns på Tuvalu, för det är en liten ö som håller på att försvinna, som aldrig försvinner. Det. Men övrigt så finns de överallt. Ja, sådär. Så. Ja, men kanske är det ändå dags för rörelsen som kämpar för klimaträttvisa. Ett rättvist klimat alltså.
Alltså, jag sa vad jag sa. När de höll på med det här klimatet. Nu skulle du vara lite pedagogisk. Nej, jag pallar inte det där jävla var lite pedagogisk visst nu. Jag blir bara... Jag bara skälla på folk. Nej, men alltså, det här tycker jag... Ja, men... Nej, jag tycker det är för jävligt ja. Dumt. Nu måste vi ge upp de här årliga teateruppvisningarna. Fan. Nu vet inte jag vad det hon säger där egentligen. Ja, men man menar ska, man ska de här förstå... tårarna som hon beskrev först nej, där. Nej, det är inte vad hon det var inte teater, nej, det var inte krokodiltårar, det är inte. Hon avser liksom att det har bara varit teater för det inte har hänt någonting. Det är naturligtvis vad hon menar. Men hon har rätt, så jag kan hålla med henne. Det är att avsluta den jävla teatern. Ja, precis. Ja. Och jag menar, ärligt talat, jag skulle bli honom men hon skriver sen, Conny, lyssna så här. Den årliga teateruppvisningen som ger illusionen av att ledare från rika nationerna bryr sig om uppvärmningen. Mm. Nej, men man kan väl säga så här att... Det blir inte rakare än så är det svensk media. Nej, man kan väl säga så här att det kan ju vara så att de här politiska ledarna faktiskt har insett att det där kanske inte är så farligt. Ja. Att kol är en ganska bra förutsättning för liv. Ja, alltså man kan nog säga många av de här ledarna de ändå kom upp och de har varit med några år. De har också sett att de här öarna som ska ha försvunnit i deras liv, de finns kvar. Ja. Förmodligen, de kan ju ha varit. De inte fan vet jag. Ja, jag vet inte. Men liksom... Så här, det blir inte rakare i svensk press än så här. Nej, men så kanske. Nu är det färdighaft med det. Greta. Ja. How dare you? Det kan man fråga sig. Det kan man fan fråga sig. Ja. Och precis som tidigare år bar delegater från klimatdrabbade länder som Pakistan, Etiopien och Filippinerna med sig sitt trauma in i förhandlingsrummet. I en pöse då, eller? Ja, precis. Alltså. En traumapöse. Ja. Men även dessa verkar ha insett att tiden för upprörda tal och desperata tårar är förbi. Mm. Man får nästan intrycket av att de flaggar, tar ner flaggan här nu lite grann. Det där, inte bara det, hela flaggstången verkar ryka. Ja, men det verkar nästan så. Ja, de kopar med botten. Ja, det är ett intryck man inte kan värja sig helt från. Alltså. Ingen tar till tårar längre. Det är helt enkelt lönlöst. Ja, men man får ju säga att det har ju hållits igång i alla fall länge. Det får man ju säga. Det ska man ge dem. Det som det här klimatmötet mest framgångsrikt lyckades producera är ytterligare frustration, rädsla och ilska. Alltså, jag trodde det var det gick ut på. Ja. Det är inte det då som var är det klimat. En succé i så fall. Ja. Det var väl det alltid kutt på? Ja, men var det inte Greta som sa att hon ville att alla andra skulle må som hon mådde? Typ, om det många skulle vara rädda. Ja, men så var det, var inte så. Ja. Samt en mingelarena för världsledare och fossilindustrin som i allt större utsträckning kommit att använda toppmötena som en möjlighet till att grönmåla sin smutsiga verksamhet. Ja. Och dessutom avslöjades nyligen att olje- och gasbolag planerar en grotesk stor expansion som skulle resultera i att 115 miljarder ton växthusgaser pumpas rakt upp i atmosfären. Något som motsvarar ungefär ett kvarts sekel av USAs utsläpp. Mm. Alla träd blir glada, kan jag säga. Ja. Det är klart. Ja, jag vet inte. Ja. Det här ger en fingervisning om vilka arenor klimatkampen behöver förflyttas till. Man kan enkelt uttrycka så här, den intellektuella skamvrån. Alltså. Ja, men visst fan. Det är väl den man ska uppsöka nu i det här läget. En stor jävla strut på toppen. Ja, eller alltså. Hur? Alltså dumstrut. Ja, den är nog bra. Alltså. Mycket, mycket passande. Ja, jag vet inte. Det är mycket speciellt alltså. Ja, en värld utan oro. En värld där vi inte behöver vara rädda för att drunkna i våra egna sovrum. Jag är inte rädd för det. Om du är det, vad ska jag göra? Men man kan väl säga så här att folk som är rädda för att drunkna i sina sovrum. Ja, de bor ju inte ha vattensäng i alla fall. Nej, men det känns väl ungefär som att de är rädda för en hel del annat. Ja, så kan det vara. Har man lagt på något ställe där det finns mycket vatten som verkar jättekonstigt. Ja. Ja, nej det är ju... Faktiskt. Ja. Erdogan har fått en skänk från ovan, påstår man i Svenska Dagbladet också. Där finns det en mycket intressant aspekt i den artikeln. Det kommer ett mystiskt inflöde av kapital där. Erdogan har inflation. Men han klarar sig på något vis. Alltså. Man skulle kunna säga så här faktiskt. Om man tar lite vägledning av, vad ska vi säga, en bild med en glob. Och fyra gubbar med förstoringsglas. Alltså. Då skulle man kunna tänka sig så här att
när man planerar det här strategiskt så har man även tagit hänsyn till den finansiella utvecklingssituationen. Tror du de har tänkt på det? Det var nog inte det de missade först. De kanske har kommit på att det här systemet är skuldmättat och måste ersättas med något. Man ska inte utesluta. Men det går liksom bara i den takten som det allmänna medvetna medger alltså. Det går liksom inte att folk tänker bete sig likadant. Då blir det ingen förändring. Nej, alltså det har du sagt för. Det spelar ingen roll om du sjösätter världens mest altruistiska och liksom demokratiska och Disney-likna ekonomiska system i hela världen. Ska folk fortsätta och bara bry sig om sitt eget och roffa åt sig så, ja, men det är ju kört ganska omgående. Va? Det kommer inte gå den vägen. Så. Det är så. Tyvärr. För övrigt verkar det vara många svenskar som kör pengar till Turkiet. Svenska medborgare i alla fall, det är bäst man säger det. Det kan fortfarande trigga massa människor. Ja. Det kan det göra. Ja, vi hade ju någon som tyckte att med våra konstiga prognoser och så hit och dit. Alltså, ja, så, någon stjärna det är på det där. Ja. Det har ju fortfarande inte blivit något valfusk och så. Nej. Och vi framhåller fortfarande att det är bättre militär än aldrig syns. Ja, absolut. Det kan man inte komma ifrån. Det bästa är om allting löses utan militär. Underordnade former, ja, precis. Ja, för det innebär ju då att då är det ordnade former. Liksom. Tror du på det här grejen? Nej, det gör jag tyvärr inte. Jag misstänker att de kommer under tunga kliv. Jag tror inte vi går igenom det här utan att det kommer dö en massa folk också. Dock inte miljarders miljoner sådär, men alltså vi kommer inte att reda ut det här utan att en hel del människor kommer att lida på olika sätt. Det är helt jävla säkert. Det är nog säkert. Helt alltså. Jävla säkert är det. Ja. Och jag kan inte ens göra något åt det ens som jag hade vetat eftersom lidande är enskilt. Det är så. Ja. Liksom. Hur kommer det sig att de har prioriterat så fel när det gäller polisiära utredare? Ja, vad kan det bero på? Ja, jag vet inte. För att de vill ha en jävla bra polis. Ja. Alltså då blir ju frågan vad tycker man är en bra polis då? Ja, jag vet inte. Det där är nog lite sådär va? Ja. Ja, och så kommer vi in på kungligheterna. Lady Charles, ja. Det verkar inte som han fick en kung, han fick en drottning igen. Ja, visst. Nej, det han får träffa Paul Pelosi och leka gömma honom. Ja, för fan, de kan ju ligga ihop. Jaha, och han har ingen tur den här då. Globe Magazine hävdar att dokument om nästan 60 år av homosexuella dejter med kungen kom i MI5s ägo. Och det var på grundval av dessa dokument då som han förrådde prinsessan Diana. Men om MI5 har vetat om det i 60 år, varför har de låtit han bli kung då? Men det är väl en sån där sak som man tycker liksom, det är så det är ju inte så bra liksom. Nej. För han har ju lite så här inflytande kvar. Om inte annat har han ju över skatteparadisen och sånt. Ja, vi får se. Konstigt att han blev kung ändå, hörru. Konstigt hur lägligt hon dog, den gamla. Ja, King Charles' secret gay life exposed. Ja, det var nog lika bra att drottningen dog, du. Ja, det var nog det faktiskt. Och, men med det sagt så sa också jag inga kymmer med folk som vill leva homosexuellt. Och det är inte det. Nej, det var inte frågan. Det diskussionen gällde här. Vad folk gör i sovrummet, det är liksom inte min ensak. Nej, problemet är ju liksom att de framställer något som det inte är. De håller på och döljer och ljuger. Liksom, det är det kymmet ligger. Och så han är alltså pressad att börja abdikera redan eftersom den här växer på något vis. Alltså. Nej, det verkar ju så. Vi får lanske. Igen, det är ytterligare en sak. Vi kommer att få se mer av det. Det är jag helt övertygad om. Ja. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Ja, det är ju som det är med rätt mycket nu i ljuset av verkligheten skulle man väl kunna säga. Och det verkar vara bråkigt i Kina också. En iPhone-fabrik där, så blir det en massa stök. Ja. De försöker implantera covid-restriktioner. Så de är ju inte hårda med det i Kina. Det verkar som att en del blir
Jag har fått nog. Nej, kanske det är. Ja. Mm. Eller också kanske man gör så att man låser in folk för de är covid-olydiga och såna här grejer. Då. Så kan också. Man kan inte, alla kan ju inte kalla in sina liksom. Nej. Som man gör i Ryssland. Nej, alltså den här problematiken får angripas på lite olika sätt beroende på vilken geografisk yta det är. Mm, det är bara Hasse och Tage. Eller vem var det som sjöng den här Släpp fångarna loss i vår? Ja, det var Hasse och Tage. Det var det, va? Mm. Eller det var inte de som sjöng den, tror jag, men det var ju de som gjorde filmen. Ja. Mm. Många här alltså. Mm. Ja, han verkar hålla på med fängelserna också, han Vladimir Putin. Mm. Mm. Ja, visst. Och why not, liksom? Ja, men sådär alltså. Mm. Det kan man väl säga. Ja. Det där är ju mycket, mycket märkligt alltså. Det får man säga. Jaha, och barn försvinner under Gotia Cup. Oh. Ja, det är ju fotboll det. Ju. Det är fotboll, det, ja. Det, är en 30, det finns det barnhandel i fotbollssammanhang, tror jag. Jag vet inte vad orden är. Alltså. Men var det inte det någonting? Det fanns ju några härver också där man var tvungen att gå i någon sån här proffsklubbsskola, va? Men för att komma in där så var det ju vissa, så att säga... prövningar skulle man kunna säga. Ja, så kan jag säga. Det kommer jag inte riktigt ihåg. Ja, men det är fan någonstans här bak så det är något med Haiti och fotboll. Och fotbollsklubb var inte det? Eller jag är helt ute och cyklar nu? Mm, det vet jag inte. Men däremot så den här... Vad heter han? Warren, va? Han från Trinidad Tobago där. Han fick sina söner indragna i det där. Och ja, så vidare. Ja, det verkar vara rätt korrumperat. Det var ju tur i alla fall, inte i Sverige inblandat i det där. Ja, ja, fan, absolut. Gotia Cup spelas ju i Göteborg, så det kan inte räknas i Sverige. Nej. Och jag läste en annan lite äldre artikel, ändå 2000-tal, då var det ensamkommande flyktingbarn. Då har det försvunnit några stycken också. Och du kan aldrig gissa vilka som var värst liksom här uppe igen. Det var Sundsvall. Jaså? Ja. Ja, ja. Hennes Sandlo pratade jag också. Det försvann ett gäng med. Ja, där var det ju så in i helvete många. Ja, det var 10-tal där på kort tid. Liksom. Ja, de hade en mottagning där förmodligen. Mm. Och så, ja, de drog. Några har dratt helt enkelt. Vart de har dratt och hur de är. Men, ja, men vi snackar ju inte om femåringar i de fallen. Men de är väl tonåringar i alla fall. Ja, jag vet inte. Men, ja. Obama tog i alla fall upp Sverige i en intervju om hotet mot demokratin. Och det kan man väl säga var bra gjort. Det tycker jag. Mm. Det går ju att tolka lite hur som helst. Ja. Och så är det en bild på Barack Obama då och Jimmy och barnhandlaren och... Ja, det är två bilder då, man. Ja, en på Obama och sen på Jimmy, barnhandlaren. Borstor och Korv-Johan liksom. Ja, Korv-Johan, ja. Han med den bruna sargan, som man säger, om sitt samarbetspartner. Ja, Barack Obama var med i en talkshow för att prata om desinformation och tog upp hot mot demokratin. Då tog han upp Sverige. Ja. Som ett exempel på hur demokratin hotas. Mm. Ja, Vi får se. Man kan väl säga att Sverige har väl pysslat lite med lite vilseledning genom åren kanske. Ja, har de pysslat med något annat? Nej, jag tror inte. Det kanske till och med Barack Obama är medvetna om. Det är inte helt möjligt faktiskt. Man kan väl säga om det här var planerat skitlänge, eller skit, men flera decennier i alla fall. Ja. Då får man nog fan titta på ett annat sätt. Jag tror den här herr Morin här alltså har faktiskt fattat det här lite grann. Det är nog så att Barack Obamas presidentskap faktiskt ingick i planeringen för det som sker nu. Ja, det kan ju vara så faktiskt. Ja, svårare faktiskt är att det blir allt svårare att värja sig från det. Ja, det är nog orimligt att det är på ett annat sätt. Teatern har pågått länge alltså. Alltså du har svarat där också. Ja, jaha. Jag är så duktig och flitig på det. Ja. Ja, det ter sig allt svårare att värja sig från det intrycket. Jag tycker det är så överraskande. Ändå har det redan varit farten. Alltså. Ja. Vi ser. Ja, men då får man ju lite förståelse för de här Nobelpriserna. Ja, visst, absolut. Ja. Men det tyckte jag var konstigt redan då. De var inte ens intresserade. Den jävla juken fick Nobelpriset knappt innan blev fredspriset då. Och sen med facit i hand efter 8 år liksom, så blev det ju ännu mer obegripligt. Mm. Men då har det övervuxit i mig lite. Jag bara grönna. Man kan tänka sig att det måste ha funnits rätt många nasty militär som uttryckte en handfast åsikt i många saker. Så är det nog. Ja. Och det här med fertilitetsklinikerna kom ju då naturligtvis efter det där. Och då kan det ju visa sig att de har ju sålt de här liksom
grejerna. Och embryona kunde liksom bevaras nedfrysta länge då. Så där i 200 minus. Ja, det är det. Alltså vad som kommer ner. Det enda jag kan säga med säkerhet är det. Det där är en burk med en massa äckligt innehåll. Ja. Det är helt säkert. Och vi kommer inte att slippa undan. Vi kommer att få ta det också. Mm. Ja, menar, det... har de gjort business på? Men ja. Det första som hände när de kom på liksom att de kunde transplantera organ människor emellan, så blev det en marknad då, det är en business. Det kan du ge dig fan på. Rätt ja, av. Ja. Rätt av. Så är det. Det är toppet på ett isberg som är bra så mycket större än vad vi kan föreställa oss. Ja, faktiskt. Jag vill inte ens föreställa. Deklarationstjänster i USA skickade data till Facebook. Det ser inte så bra ut. Nej, inte bara det alltså. Vilka kan det vara de har skickat då? Kan det vara så också? Nej. Jag vet inte. Nej, alltså nej, det ska jag med. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Nej, men det vore ju för argligt om det var särskilda då. Uppgifter som har kommit i Facebook. Ja. Va? Mm. Absolut. Liksom. Ja, vem kan veta det liksom? Mm. Ja. Ja. Det är skickad känslig finansiell information om användarna till Facebook. Jaha, det hävdar den icke-vinstdrivande nyhetstjänsten The Markup i en längre artikel. Alltså. Namn, mejladresser, inkomstuppgifter, deklarationsstatus, uppgifter om betalning, återbetalningar och annat ska ha ingått i uppgifterna som skickats vidare till den sociala plattformen. Man skulle ju kunna säga, om man tar det på det här expulsionsexemplet och lägger man till det, då kan de här läcka ju. Det vore ju farligt. Ja, men eller hur? Ja, det vore väldigt farligt. Ja. Vi får hoppas det inte blir så. Ja, vi hoppas att de inte här ligger på servrar i hallar i Sverige. Ja, där personalen inte får någon lön. Ja. Då kan ju bli sura då. Ja, fast det var inte personalen på DIS. Alltså, det var mer att underentreprenörer. Kanske. Nej, de höll på att bygga skit. Ja, exakt. Jaha, ja, jag vet inte. Ja, så förstår jag. Jaha. Ja, flera av deklarationstjänsterna säger till The Markup att man inte har känt till datainsamlingen. Vilken otur. Ja, nu gör de det. Ja. Det kanske är så att det är till och med är så att Facebook har gjort det där. Mm. Ja. Ja. Ja, det där har nog varit planerat en stund. Tror du inte det? Nej, jag är fortfarande inne på slumpen ganska mycket. Så. Mm. Så kommer den här Rökstenen, Sparlösa stenen och Eriksgatan. Och jag vet inte. Det är ju det är inget Göta Lejon i alla fall, den där jävla danan. Nej, det är Skrinkan Svea. Ja, eller Birgiol. Ja, jag vet inte. Det är så svårt. Ja. Hur som helst, ytterligare ett jättebra avsnitt om det här med Rökstenen och Spålus och Eriksgatan. Jag tyckte det var... Speciellt det med Eriksgatan fick han ihop jävligt snyggt på slutet, tyckte jag. Med orden och liksom. Mm. Jaha, och naturligtvis covid då. Mm. Ögonproblem efter covid också och så vidare. Vi passar lite på det där alltså. Ja, alltså, det kom ju nu. Man kan väl säga så, om inte första omgången fick folk och kvickna till när det gäller den här covid-skiten. Ja, men då får du väl slutspelet göra det, eller efterspelet. Efterspelet kan du säga, va? Ja, får de en chans till att bara fundera och kvickna till. Men överhuvudtaget i den där diskussionen i sammanhanget nu, det har ju varit ett verktyg för att dölja de centrala delarna. Man får ju förstå det. Liksom. Att lägga för mycket tid på ett redan demolerat verktyg, det får ju bli ett rättsligt efterspel på det här. Det är ingenting som ska prioriteras nu, för det finns saker nu som absolut måste prioriteras. Det var det där med prioritetsordningen. Ja. Och med det sagt, så fine, liksom. Det, vill man intressera sig för det får man göra det med det. Det finns tyngre vägande saker som jag... Artificiell intelligens har klivit in på svenska domstolar. Äntligen ska vi fullt rättvisa. Men inga robotdomare ännu alltså. Och det här är ju en... som sagt, det vill ju till att det är programmerat i botten då, om vi säger som så. Det kan man lugnt säga. Man kan säga att rättvisa i det här systemet är ju inte något som bara uppstår av sig själv. Nej. Det kan inte uppstå i så fall.
Ja, som sagt, men det kanske inte är så dumt, men det ska nog inte vara helt fritt från mänsklig interferens. Nej, helt utan mänsklig översyn och insyn och omsorg. Nej, det ska det nog inte vara. Det vet jag inte om det är så. Ja, det är dags att visa värde. Aftonbladet. Ja, Bolsonaro skyller förlust på trasiga röstmaskiner alltså. Eller också är det ju ett folkbildningsprojekt här. Jag vet inte. Men det är som sagt, det vore ju för jävla pinsamt för Kent Werner om det var det. Ja, fast jag tror inte han kommer varit med på bollen från början. Precis, han är riktigt bra alltså. Ja, ungefär så alltså. Ja, det är ju en anledning att man kan vara med i det. Man är riktigt, en annan anledning är ju att man är riktigt, riktigt kass alltså. Ja. Det är så också. Vi får se. Ja, ja. Och det här var ju ett väldigt väsen i Brasilien alltså, tycker jag. Ja, och så skriver jag med Aftonbladet skriver här rätt upp och ner. För en månad sedan stod det klart. Jair Bolsonaro förlorade valet mot Luiz Inácio Lula da Silva. Rätt upp och ner han alltså. Det, han har förlorat, inget snack om saker. Ja. Och läser man internationell media och grejer sådär så... Ja, det är inte direkt avklarat. Den uppfattningen har jag fått i alla fall. Nej, det verkar inte som det. Och jag menar, det senaste jag såg det var ju att Bolsonaro har skickat in något dokument. Eller, ja, det var något med någon domstol där som avgör i valfrågor och så. Där han liksom tyckte att nej, nu får ni faktiskt att jag är vinnare istället. Ja. Massa ogiltiga röster och grejer. Ja. Vi får se vad som händer där också. Mm. Exponering tar tid. Ja, lite grann va? Det är så faktiskt. Bevisningen finns alltså redan, ja. Ja, ja, visst. Ja. Vilken feg taktik alltså, att redan ha svaren på alla frågor. Bevis förberedda. Ja, det är oschysst gjort faktiskt. Ja, det är lite halvtaskigt. Det är nästan som gillar en fälla för någon. Ja, men lite så. Ja, det är oschysst gjort. Men det är nog bara där. Ja, ja, ja. Absolut. Jaha. Integritetsskyddsmyndigheten. Ja. Underfinansierad. Ja. Ja. Och nej, alltså det är en svensk myndighet och vi kommer behöva myndigheter och sånt om vi ska ha samhälle, så det är ingen snack om den saken. Men jag vet inte, integritet, alltså. Är det någonting man har i sig eller är det någonting man bär på som ett klädesplagg? Ja, kan man ha det i en påse? Ja. Ungefär som traumat, det miljötraumat. Ja. Det där med orden alltså. Jag menar, för inne, alltså när man läser en sån, det första man ska göra egentligen, det är att googla ordet. Ja. Jag menar, du förstår det på ett sätt. Är du säker på att din förståelse stämmer med den officiella? Ja. Men jag luktar en ros. Ja, den har ett jävla luktsinne. Alltså. Det är man, så alltså. Men jag brukar se det i blomsterrabatter. De går runt och sniffar så här. Rosen luktar. Nej, gör inte alls det. Rosen doftar. Det doftar nog. Det gör det. Det är människan som luktar. Det kan vara andra djur också. Men med det sagt, jag vet ju inte. Rosen kan ju lukta. Vi vet ju inte det där. Nej, alltså. Det vet jag. Men så vitt jag ser och förstår så, när rosen luktar inte, den doftar. Ja. Så är det faktiskt. Lukta är något man gör. Så är det liksom. Ja. Det är lite olika där. Alltså. Ja, alltså orden är... Tillgångar kan ha stulits i den här FTX-kraschen alltså, i dagens PS. Hur skulle det gå till? Ja, jag vet inte. Hans pappa hade väl lagt upp det där så visst jag såg själva riggningen. Ja. Mm. Faktiskt. Och ja, en konkursförvaltare där som tycker då att det här kan ha blivit jävla plundring alltså. Mm. Ja, en världsomspännande internationell organisation, men som drevs som ett personligt bolag av Sam Bankman-Fried alltså. Ja, och där verkar det vara mycket kopplingar hit och dit. Ja, det är nästan som man får en känsla av att det här har också på något vis. Det var tänkt att göra flisa här och det var ingenting som var tänkt på djupet om man säger så. Ja. Ja, ja. Faktiskt. Mm. Och det är lite kring Estonia igen. Men det kan vi väl hålla an på. Det är fortfarande upp ur hålen på Estonia och så vidare som gäller i de här sammanhangen. Och ja, man börjar greja om den här spionerilagen.
Och vill ha det då till att nu kommer alla behöva vara tysta. Ja, det är nog inte riktigt så. Alltså, hur det förändrar då eller påverkar Sveriges förhållande till främmande. Det bör nog prövas lite rättsligt också. Det skulle man kunna säga. För det kan liksom vara svårt att säga att det är så som man försöker göra gällande då i Nya Dagbladet till exempel. Jaha, det var small i Jerusalems morgonrusning där. Explosioner. Det är ju sånt som det flammar upp till. Ja, det blir alltså. Sånt där kommer vi nog inte undan. Det kan spänna och döna lite här och där. Lite så här. Ja, du. Makaronen, ja. Ja, när han inte åker runt på och får snytingar på gatan. Ja, alltså, ja. Du sa en rolig grej igår som jag inte visste. Du hade läst lite om fransk konstitution och sådär. Frankrikes president, de har tydligen... Han har ohemula befogenheter, som man säger. Så, alltså, man skulle ju kunna tänka sig att det här med plundra i Afrika som de håller på, så som italienskan var ju lite lätt upprörd, skulle man kunna säga. Va? Små purken på det. Ja. Men det här är alltså... Ja. Okej, inte Ludvig den 14, alltså solkungen, men det här måste ur tiden helt enkelt. Den där konstitutionen ska nog så att säga... Den ska nog ses över den. Ja, den ska revideras. Tänk att det är just Frankrike. Då var det de som hade revolutionen som startade dagens moderna demokrati. Kanske den blev kåpad. Hyfsat tidigt. Och då small det här igen då. På makaronerna. Ja, jag vet inte. Och det är alltså, jag tycker att man ska slå folk med en hörring kan man fan få. Ja. Alltså, det är inte som så att det är oförtjänt. Det tycker jag fan inte. Men med det sagt, alltså, det löser ju ingenting heller. Det känns lite bättre om man får dela ut det med det här. Det löser ju ingenting. Nej. Ja. Vad ska vi säga? Om det är att så att det finns bevis på de här valfusken i Brasilien till exempel. Och det kan man säga så här, är det någonting som är kopplat till internet i Brasilien? What, alltså var det än vara månde? Kan man säga så här, bara liksom så. Ja. Så då kan man säga så här, då kommer transmissionens roll in i bilden. Och där och det är hög tid att han gjorde det. För den har alltid varit jävligt viktig. Och när det visar sig då att det är samma nationella säkerhetsintresse både för Brasilien och för USA i och form Miami och Berlin. Ja. Det kan det ju bli surigt alltså. Och så visar men då säger man så här, det är Rothschild. Nej men vänta nu här snälla. Ja, precis. Jag tror det är Kassar. Kassar-maffian ligger ju bra till alltså. De träffar på vikingarna på 900-talet. Sen gick de under jorden och nu styr de världen. Ja, precis. Ja, men det kan vara så. Det kan vara så. Absolut. Ja. Jag vet inte. Och sen blir det också när du upptäcker då liksom att den här minsta gemensamma nämnaren i alla valfusken. Ja, men så visar det också att de har liksom mutat ISIS då i Irak i 17 år. Ja, men så här. Nej, men inte det är lite konstigt. Bättre och bättre. Ja, men det ser ju liksom lite bra ut ju. Faktiskt. Ja. Jag tycker nog att det är bra det här. Faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga om... Vi kan säga att EU i Bulgarien har köpt rysk olja och jag vet inte om EU säger det. Men jag vet inte heller. Jag tror inte det verkar... ökar sammanhållningen så liksom. Nej, alltså... Det var svårt så här. Ja, det verkar svårt det där med EU och... Och komma överens. Ja, dels det då. Sen så det här med förhållandet till USA och så vidare. Ja, och förhållandet till andra överhuvudtaget då. Inte minst då USA och Ryssland. Ja, men lite men så. Men Kina naturligtvis. Ja. Iran. Ja, men det är ju märkligt alltså. Och så kom det upp den här med leklådan med radioaktivitet. Ja, alltså. Jag har faktiskt inte läst den. Den var jävligt lång. Jag ska nog läsa den senare. För intressant. Men jag har inte kollat den. Men du kan ju läsa den högt. Nej, den är jättelång sådär. Man har leksaker alltså, med radioaktivitet och såna här grejer. Okay. Kan det vara riktigt hälsosamt verkligen? Men det var ju, man kanske inte förstod det här på 50-talet. Så kan det vara. Men andra sidan, det borde ju ha visat sig nu då. Alla som har radioaktiva leksaker då, de borde vara stendöda nu. Eller Lise Meitner och de här hade ju... Ja. Ja. Marie Curie till och med blev ganska gammal. Och, ja.
Och de hade inte så mycket skyddsutrustning. Så. Men igen, så med det sagt så absolut, det finns strålning som påverkar fysisk vävnad på dåligt sätt. Nej, det, så är det ju. Men sen så jag vet inte. Det enda man kan säga med säkerhet är att det har ljugits. Jävlar i min låda vad det har ljugits. Så är det. Ja. Nej, det där är ju konstigt. Alltså. Mm. Ja. Det där är... Tänk om de har ljugit så mycket så att det är inte då. Så ingenting är sant? Ja. Jag vet inte. Det kan vara så. Mm. Eller så fick de inte utsluta det. Helt. Nej, det ännu inte. Alltså. Det är inte det första. Och det blir ju jättebra när USA applåderar åt den här turkiska operationen i Syrien. Jag tycker det. Arsenalskottan tycker inte det. Nej. Så kan man väl göra till. Ja, visst, absolut. Och det verkar, jag vet inte... Om nu, jag menar, de har ju varit hyfsat oense, Turkiet, USA länge här. Och så. Ja. Och nu helt plötsligt ska de samarbeta mot ISIS. Där. Och vi vet ju då liksom att USA är situationstecken, utan USA är inget ISIS. Liksom, ISIS. Vi känner till terroristernas identitet, plats och meritlista. Ja, men då är det ju så. Vi vet också mycket väl vem som förmyndar, beväpnar och uppmuntrar terrorister, sa Turkiets president Recep Tayyip Erdogan på tisdagen när han besökte Artvin-provinsen på gränsen till Georgien. Han sa en annan sak faktiskt också. Men han gjorde väl det, va? Ja, han sa någonting med... häromdagen så. Han var helt säker på att hans käre vän Kristensson förstod hans ståndpunkt mycket väl. Något sånt där. Något sånt var det. Ja. Jag vet inte om det har varit eller om det kommer senare. Ja. Det där är ju lite udda alltså. Och det här med terroristbehandlingen i Sverige här och terroristinkubator och finansieringen av ISIS och sådär. Ja. Men alltså jag ska ärligt tala att jag ska bli mycket, lyfta på ögonbrynen mycket när det visar sig att det är Rockefeller. Ja, här, ja då jävlar du. Mm. Då ska du få se på ögonbryn som får i höjden. Ja, så helt klart. Ja. Mm. Och blir det kassormaffan. Och då får vi fan mustaschen med upp också. Ja. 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 Ja, det där är ju lite sådär speciellt då. Mm. Och man ställer upp demokraterna på ett ledlinje nu alltså. Mm. Och nu är det rättning mitt åt alltså. Mm. Eller refs och rättarting ska vi kanske rättarting. Säga. Och dessutom gör man det med Republicans in name only, alltså rhinos. Mm. Och det måste man göra, det går liksom inte. Det är inte mindre korrumperat på den ena eller andra sidan om mittgången då så att säga. Ja, det är gradskillnad i så fall va, men det är fan genomkorrumperat överallt. Och då måste man alltså ha planlagt för alla representanterna i kongressen. Då måste de ha gått sig igenom redan för man vet vad som är vad alltså i det här. Vem har gjort vad? Mm. Så lär det vara. Ja. Så lär det vara. Så hade i alla fall jag gjort om jag skulle hantera det. Det är liksom, that's the way to go. Ja. Så vi kan nog utgå ifrån att det är så. Att det är så att säga... Spantat och klart. Ja, absolut. Nu ska bordläggningen på, så skutan flyter, helt enkelt. Sen ska hon tätas. Mm. Ja, det är helt otroligt alltså, måste man ju säga. Ja, och under fotbolls-VM i Qatar försöker flera västländer få pedofili accepterat, men Qatar slår tillbaka alltså. Mm. Det ska vara konstigt det där med Qatar. Faktiskt, när de fick det där. Mm. Och Barack Obama var där också. Netflix-serien där om myglet och korruptionen inom FIFA. Som kom precis nu innan det här VM:et. Och sen, jag hörde dessutom att han, vad heter han? Blatt heter han, va? Sepp Blatter. Ja, just det. Han sa ju liksom att det var fel. Han var ju med då när de fick det liksom så. Men han har sagt så efteråt att det var egentligen skulle de inte haft det. Men anledningen till att han skulle haft det, det är att de är ett för litet land. Ja. Det var Men nu var det så att det måste bli dem. Ja. Mm. För att det som det nu det sker måste ske. Mm. Så enkelt det är det. Mm. Ja. Och
som sagt, det här med pedofilin, det är ju vad det är, men man får... Ja, och det, alltså det har bubblat länge och nu jävla kokar det snart. Ja, jag tycker det kommer från alla håll kanter, det här med barn och pedofili och human trafficking och... Ja, men och, så. Fan, det, alltså det har man vet att det ska komma, det verkar som det är upp så här. Och det verkar som att Hunter Bidens laptop är rätt kraftigt på G också. Alltså. Den kommer på brev. Ja, och man har... Flagga väl, och Johan börjar tappa minnet helt enkelt. Ja. Som sagt, vi undrar vad det blir av Kamala. Ja. Alltså, ja. Fan, vi får se vad man tänkt alltså. Göra. Ja. Det där. Vi får se. Vi får se. Ja. Och det har gått så långt så till och med pressekreterarna, Vita husets pressekreterare, inte svarar ordentligt. På frågor, nej, hon bara mumlar, hon var rent pinsam. Ja. Alltså. Ja. Jag tyckte Psaki var liksom fan då, men den här nya är verkligen. Ja. Ja, det är pinsamt. Mycket pinsamt skulle jag säga. De försöker jaga Trump, och det är rätt sagt, det är en teater. Jag är rätt säker på att de gör inte det heller, utan det är för att, som till exempel det här med att demokraterna inte skulle kunna räkna ut att det här skulle kunna slå tillbaka på dem själva om man tvingar fram Donald Trumps så skatteredovisningar. Alltså, kom igen nu. Alltså, det såg de nog. Nu kör ni på det här. Det är ingenting att diskutera om. Annars har vi ett annat alternativ här. Så. Ja. Det här handlar om folkbildning. Och det där är ingenting som demokraterna är pigga på att göra. Alltså. Nej. Alltså, det är bara det att det finns andra saker som är mindre pigga. Men ja, normisarna då, allmänheten, alltså, de måste lära sig det här. De måste lära sig optiken. Det här handlar om. Det är folkbildning liksom. Ja, och vad vi gör egentligen, det är bara sitter och bryter i så att säga, vilken pedagogik som används för att skapa vilken effekt. Alltså det är ju slags en korstabulering hela vägen här nu. Och det har vi hållit på med liksom under rätt lång tid skulle man kunna säga. Och nu står de inmålade i hörnet. Så det räcker och blir över faktiskt. Och ja, den här Texas-guvernören va? Han mobiliserar längs gränsen där. Det står inte här just, men... Ja, det gör han. Ja, han har ju precis, deklarerat alltså. Invasion. Mm. Ja, jo. Så, och... ja... Det där penningtvätt i Ukraina genom det här FTX, liksom. Ja, det är konstigt alltså. Jätte. Ja, demokraterna och till och med någon republikan där. Och där har vi den där... talmans pretendenten då. Okej. Och som sagt så tar man 6 januari kommittén. Ja, det är väl som det är. Och Arizona som sagt, ja. Vi sa det garanterat först. Ja, vi garanterat sagt att och det är lite kul. Och varför det här BB-39 är så roligt, för det var liksom ett, ja, det var Fleeting Being-båten liksom, ett showship. Hon var aldrig inblandad i strid liksom, så det var, utan hon blev sänkt då gjorde hon liksom, och då var ju hon gammal, alltså hon var ju från första världskriget som princip. Ja. Och den där historien, alltså hon, ja, hon gjorde bara såna här liksom berömda grejer hela tiden. Det var liksom verkligen så där. Lite som Vasas syster för. Ja, men lite så va. Lite grann tycks en sån här grej man har använt sig av i maktsammanhang. Och dessutom är det ju som sagt det är samma struktur i grund och botten bakom Vasas systerskepp och ja, de tankarna som bland annat som det var här nu alltså. Faktiskt är det så. Ja, som sagt, men det är nog Kasar-maffian. Ja, kanske det är Kasarisarna, de skojar man inte med. Ja. Och det här, vad ska vi med dem till? Det är ju numera ett rätt så etablerat uttryck då. Det vet alla vad jag menar då. Och nu när det börjar synas då liksom på fler håll. Då, när till exempel den här Kevin McCarthy då uppmanar DHS-chefen Mallorca så avgå. Department of Homeland Security. Ja, alltså. Och det där är speciellt. Fan att vi inte har sett den här sheriffen, vad heter han, Clark. Ja, fan du, det var länge sedan. Den är ju sådär, men jag tror han kommer någonstans. Han kommer, jag tror han kommer.
när det behövs. Sånt ja, vis, ja, men det är ett fiksvar. Jag tror att om BLM börjar stöka. Där hade han passat. Där hade han passat i sin Stetson-hatt. Det hade jag gillat att se. Ja, men det är fan... Då får vi se hur mycket... Ja. Det hade jag fan passat. Alltså. Det... Mm. Jag ska kalla honom för rasist. Hans uppsyn inbjuder inte det. Nej, fan heller. Det vill man, nej, men han vill man liksom inte käfta för mycket med faktiskt. Han har den typen av uppsyn som man vet. Å andra sidan, jag ser ingen större anledning för min del att käfta med honom heller, för jag håller med honom, vad man säger. Ja, jag har hört hittills liksom. Mm. Och det här, själva prylen med Musk och Alex Jones där. Ja, då har vi det med barn igen och grejer. Och... Mm. Ja, Musk säger ju alltså att Alex Jones får inte tillbaka sitt Twitterkonto eftersom Alex Jones då har använt döden av barn för egen vinning då, politiskt eller berömmelse och sådär. Och för säkert skulle lägga en tid. Och det är en sån här skolskjutning. Alltså. Ja, en sån här skolskjutning. Och som väldigt många då hävdar i en fåslägg och så kan det säkert vara. Jag har inte satt mig, jag har ingen uppfattning om det. Men jag skulle inte få den minsta. Va? Och speciellt inte med tanke på vad som har blivit av det. Alltså. Mm. Och för säkert skulle jag då säga, eller med Musk också, att my firstborn child died in my arms. I felt his last heartbeat. Så man kan väl säga att när Musk förstår liksom att Alex Jones också var lurad, så det blir inte så svårt för honom att förlåta honom och släppa. Nej, men så. Och då ser Musk bra ut och kan han förlåta liksom saker. Mm. Trots... Ja. Vi får se. Vi får se. Precis. Men jag tror nog Alex kommer tillbaka på det sättet. Men det är så måste jag säga att jag... Är det fortfarande ingen som jag... Nej, jag har aldrig saknat honom. Det har varit min grej. Det är alldeles för yvigt alltså. Ja. Och alldeles för amerikan, alldeles för råpig och skrikig. Och så har han också. Och så, hyfsat jävla yvigt liksom. Ja. Man kan väl säga så här, jag har aldrig hört honom prata om monotermekanik. Nej. Absolut inte telekominfrastruktur och Vandenberg. Ja, Bolsonaro försöker alltså vända på valet nu. Ja, enligt internationell media. Ja. Ja. Svensk media har redan förlorat liksom. Ja. Bara går och gräva ner sig under en sten eller någonting. Ja. Jaha, och man försöker från CIA:s sida ta hand om missnöjda ryssar då, och få dem att snacka skit om Ryssland. Ja. Man rekryterar liksom fullt öppet officiellt i medierna. Så här, CIA söker missnöjda ryssar, kom till oss. Vad fan är det ens för något det är? Man kan säga alltså, där, de som inte ville träffa rekryteringsmyndigheten i Ryssland och drog direkt, om de inte ska börja kvittra allt för högljutt här, så måste man nog ge dem ett jobb. Det är nog så, va? Ja. Faktiskt. De måste ju ha sin inkomst om också, de stackarna. Ja, ja. De lever ju ändå i samma system som vi, och vi vet ju alla att vi måste ha pengar. Ja. Så kan man säga. Ja. Som sagt, det här med covid, det är väl jag vet inte. Jävla ointresserad måste jag känna. Ja, det där kommer ju liksom... Ja, men de som har tagit vaccinen, det kommer bli deras bekymmer. Det här, liksom. Ja, så är det. Så är det, ja. Och FIFA till domstol över regnbågsbindlarna. Ja, det där är ju mycket speciellt alltså. Nu uppges det tyska fotbollsförbundet ta FIFA till domstol, skriver den tyska tidningen Bild. Ja. Efter beslut om att kapitensbindlarna ska kan fattas redan inom 48. Så bråttom alltså på något vis. Ja, men det är klart att det är fan vi. Är det en eskalering på något vis? Nej, inte bara det. Är vi, men vi håller inte på evighet, va? Det är det bara några veckor. Ja, just det. Ja, men då måste man söka de här effekterna nu. Ja, alltså. Det var så jag tänkte. De har ju inte så mycket tid. 22 november 63, Dallas, Texas. Ja, 59-årsdagen av hål i huvudet på John F. Kennedy. Ja, men så är det, ja. Det var det igår. Allen Dahlia. Hela det kittet. Ja. Jag vet inte vad ska vi säga om det som inte har sagts här redan. Liksom. Det
Och igen, det är, bara, det är ett jävla bra sökord på din blogg, tycker jag. Dals. D-U-L-L-E-S. Ja. Det kommer man långt på. Det är sex bokstäver. Ja. Och Bolsonaro stämmer då för 250 000 felaktiga röster. Ja. För fel fungerar val. Men det är ju maskinerna. Då. De har inga valhundar på det sättet. De har fan bara maskinerna nere. De har haft ganska länge. Ja. Jag förstår. Ja, det är statsförvaltningarna i Kina, Turkiet, Brasilien, USA och ja, det verkar vara rörigt nu överallt. Faktiskt. Och Sverige har mycket bättre koll än våra andra. Ja, det är ju visserligen några fler, men det är inte så många till ändå. Så det, vi är ju trots allt svenskar. Alltså. Ja, den där kanske du ska berätta om, Fauci. Nja, det är inte mycket att säga egentligen. Han går i pension nu, den gamla konfliktfarbrorn där borta i USA. Och ja, han stålar ihop med hon, Vita husets talsman, när han gör detta, så det blir fullt kaos alltså. Det slutar med att hon är oförskämd mot reportrarna och reportrarna är oförskämd. Ja, det blir liksom ingen ordning på något. Man kan väl säga att det är jävla upprört nu på många fronter. På ja, faktiskt. Och liksom om Fauci skulle tro, det tror jag inte han tror, att han liksom går i pension och så är det bra. Så, nej, så är det inte. Ja. Så är det inte. Ja. Och sen har vi Hunter Biden. Och, ja, och det är som det är. Och det kommer. Ja, det kommer. Ja. Det man frågar. Och det är väl också som, alltså de flesta utredningar är nog fan redan klara. Ja, men så. Skulle de vilja så skulle de kunna lägga fram dem imorgon, men det är väl saker som ska ske också. Men det är folkbildningen som är själva pylen. Alltså det kunde ju vara så att man kliver in med militären direkt rakt av. Ja, visst. Det är klart och så att säga, stämmer av alltihop bara. Rätt då. Ja. Men det blir det ingen folkbildning. Det blir liksom ingen folkbildning. Det är inte det bästa sättet att folkbilda på. Nej. Då kommer det bli gnissel. Då är det alldeles för många kvar som går att, så att säga, peppa upp till fel målsättning. Åklagaren lägger ner förundersökningen mot en herr Jonsson då, Sameradion. Och det kan man väl tycka då. Men man kanske också kan tycka då att han är, det är ju en intern grej det här. Alltså det handlar om någon form av korruption. Och det är väl lite av problemet då att man så att säga, i sådana här minoritetsindelningar eller minoritetsgrupper inte kanske riktigt förstår att de är faktiskt också bara människor. Ja. Och används sådana här saker i politiska sammanhang, då är faktiskt inte korruptionen särskilt långt borta någon gång. Det finns där liksom. Det är som om vi skulle sitta och säga så här, men det finns bara hedliga svenskar. Fan, vi vet faktiskt egentligen att vi behöver bara gå till oss själva. Ja. Och nog har det varit några grejer faktiskt. Man kan... Jag gjorde en ohyddlig sak en gång. För ja, men det var ju bara spritsmuggling. Ja, nej, faktiskt. Så egentligen skulle jag haft diplom för det. Ja, absolut. Ja, det skulle man kunna tänka sig att du borde ha. Ja, det borde jag faktiskt ha. Ett kvantitetsdiplom. Ja. Jag hanterar aldrig lastbilslasten i alla fall. Vi lämnade det bara. Ja, jag tänkte på Vita hus. Ja. Ja, det vet man ju inte. Det börjar bli fräck alltså. Var det för trevligt igår eller? Ja, det var oerhört trevligt igår. Alltså. Ja. Det var oerhört trevligt dagen innan också. Och dagen innan. Det också, ja men precis. Alltså. Faktum är att det ska väl också säga. Jag har sällan otrevliga dagar. Alltså, det var många år sedan sist. Alltså. Jag hade en sån här dag som verkligen fan var otrevlig dag. Ja, faktiskt. Jag har haft några stycken så här i efterhand. Jag har förstått att det var nödvändigt. Har man någon så är det ju nödvändigt. Ja, ja. Du, det här med stor Israel och de här grejerna. Och de här... Jag kan tänka mig stor Israel, men inte så som djupa staten har tänkt sig. Eller som, nej. Men jag kan absolut tänka mig, det är inte säkert att bli det heller. Men, ja, det verkar liksom som att den här... Det måste ändå gälla lite lika internationellt sett för att det ska vara riktigt kompatibelt då. Ja, man kan ju till exempel inte ha små... bananmonarkier eller vad jag kallar dem för alltså. Som kallar sig för humanitära stormakter och demokratier.
Det kan man inte ha. Det lär nog bli, alltså det behövs en global översyn av alla länders konstitutioner helt enkelt. Och i Sveriges fall går det jävligt fort för vi har ingen. Ja, men alltså det är också så. En konstig grej tycker jag att man så att säga från ett internationellt samfunds sida inte ifrågasätter. Nej, men man kräver liksom att så ska det vara ett internationellt, det gäller följande och vi som vi är beredda tillsammans att stå upp för det så att säga. Om inte ni är villiga att acceptera de regler som vi andra väljer att leva efter, då får ni leva. Om det nu är demokrati, håll, liksom. Om det nu är demokrati så får vi man och var och en får bestämma själv vilken partner vill lera sig med. Så borde det vara liksom. Alltså för när det har gått så här långt som det är nu och den här globalismen har brett ut sig på det här sättet så ja, då är det ju lätt hänt liksom att det skiter sig lite helt enkelt. Ja. Nu det är går inte lika lätt hänt att inte skiter sig. Så blir det ju. Det är ju så alltså. Ja. Jaha och ja. Ja, det är migranterna och EU och naturligtvis är det Ylva som är bakom en blågul färg. Ja, och det gillar vi. Jag kommer igen nu hålla på och babbla om den här skiten när Italiens premiärminister står och förklarar liksom att nu är det så här att Frankrike, speciellt i det land, de suger ut dem som fan liksom. Och lösningen då enligt Frankrike är att skicka hit den. Nej, lösningen är enkel och alla, till och med svenska, förstår det med en gång. Sluta plundra dem för helvete, låt dem kunna leva på sina egna resurser. Är det skitsvårt? Det borde det inte vara faktiskt liksom. Och jag menar de här jävla jönsarna nu som står och skriker om Mohammed och bla bla hej och bla, det är alldeles helvete. Vad dumma ni ser ut alltså. Ja. Tröttsamt. Ja, men så är det alltså. Ser fan dummare ut än Jimmie Åkesson. Ja. Han ser inte smart ut. Ja, den här då? IKEA och BB. Ja. Och, jag vet inte, när IKEA kommer upp nu så tänker jag inte längre på Ingvar Kamprad. Ja. Jag tänker på padel, ja. Ja. Och då tänker jag på en person och ja, vi får se helt enkelt. Ja. Här kan man bara men det verkar sitta ihop liksom. Ja, det är så. Främst investerare i Ikeas ägare. Industrikoncern ABBs elbilsladdningsverksamhet e-mobility tar in 200 miljoner schweizerfranc i nytt kapital via en placering riktad till nya minoritetsägare inför den kommande börsnoteringen. Är det på Nasdaq eller? Ja, finns det ens andra börser jag får säga, men ja, det gör du, vet ju. Men det är fan bara den som pratar som jämst man hör här nästa. Ja. Det är mycket som konstrueras, så fan, de måste ha tänkt till en stund där alltså. Det har alltså det så här vad man vill, men det har fan tänkts genom tiden alltså. Det är inte så många som har gjort det bara. Potentiella marknader i Iran, ja, kärnkraftcentrifuger, mineraler i krigsindustrin och signalspaningsutrustning, telekominfrastruktur. Ja, de verkar vara viktiga. Är de där på något vis kopplade till någon särskild intressegruppering? Det skulle de kunna ha. Faktiskt. Man får kika lite. Ja, Irans vice utrikesminister för ekonomisk diplomati. Med ekonomisk diplomati? Ja, Mehdi Safari. vad hette den där lilla ekonomisk gubben? Bra att ha med och Isnogud. Bra att ha med, ja. Ja, Isnogud var ju... Ja, bra att ha med, det var ju Isnoguds medhjälpare. Ja, men sådär alltså, ja. Jaha, Safari gjorde anmärkningarna under en session i högkvarteret för att koordinera utländska ekonomiska förbindelser med titeln den senaste statusen för Irans ekonomiska förbindelser med Latinamerika i Teheran i måndags. Ja, jag vet inte. Fick inte någon, var inte något Ericsson-grej där också? Och som Iran. Clinton där, va?
Ja, de tog bort några restriktioner där. Så de fick Men jag tror att ABB som vi pratar just om, fast det är Siemens då, i Sverige finns på. Och jag tror att de hade någonting med de här grejerna i Iran att göra. Jag vet. Jag tror jag berättade det fler än en gång. Så vi gör inte det en gång till. Nej. Titta på gammal mys. Han har stått säkert nog på bloggen också. Jaha, och Elon Musk kräver att alla Twitter-servrar förklarar vad alla dessa kablar är till för. Det är Onion alltså. Det var lite roligt så alltså. Sådär alltså, till man såg att det var Onion. Jag tänkte så här, men nu har han fan tänkt till det såg man inte direkt vad det där var. Exakt, det är exakt så va. Man läser, man tänker, fan det här fattar jag inte. Och så ser man, nej men det är alltid lite kul. Precis alltså. Och det visar väl också hur absurd världen är när du kan läsa en satirblaska och faktiskt på allvar fundera på vad fan. Ja, men man kan tänka så här, vad är det här för reflexiv kontroll liksom? Vad ska de skapa här nu för någonting? Det är bara löjligt liksom. Jaha, fårflock vandrar i cirklar i Kina. Och här har vi den här famösa då med Dunning-Kruger-effekten alltså. Ja, det där är lite udda alltså. Dunning-Kruger-effekten är en felaktig självbild, en kognitiv bias alltså, som innebär att den som inte har kunskap också är oförmögen att förstå att han eller hon överskattar sin kunskap och eller förmåga då. Samtidigt tenderar personer med hög kompetens att underskatta sin relativt höga kompetens gentemot andra, vilket leder till antagandet att det som är lätt för den kompetenta också är lätt för andra. Det vill säga överskatta då, det räcker att berätta om Ivar Kryger så kommer alla fatta allting. Det kan man säga är en snedbedömning av rang alltså. Och man kan ju... Det är nästan bättre faktiskt. Ja, man kan i de här sammanhangen Dunning-Kruger-effekten och konstatera att det var väl ingen bra bedömning. Sådär alltså. Men då fick man ju då lära sig och så att säga inte överskatta omvärlden så mycket då. Ja, och man kan sammanfatta det. Den inkompetente har en felaktig uppfattning om sig själv och den kompetente om andra människor då. Kan man ju säga det. Kan man säga, men jag är inte riktigt nöjd med orden. Det är så. Grotta i. Jaha, helt ny teknik för kärnkraft nära. Alltså det handlar om fusionskraften. Fusion är alltså det som solen fungerar. Den fungerar med fusion, och inte fusion. Det är ju en helt annan fråga då. Då blir miljörörelsen helt obsolet, så det bara räcker. Kan du få till en fusion? Tror du att det här kan ha någonting med varandra att göra? Att de sjunger ut som de gör i Svenska Dagbladet, eller om det var Dagens Nyheter, den här som vi läste om, att det här tårar, gråt och tandagnisslandsövningarna de höll på med, de kallar för klimatkonferenser. Nej, de behöver ju inte ha något med varandra att göra liksom. Nej, men ändå liksom ändå lite tid. Det är svårt att säga. Jaha, nu går vi in på kulturutbildningen. Och berguven är en sägenomspunnen fågel och den har väckt både skräck och hat, för ansågs den hoande förspå oväder och olyckor. Därför förbjöd man exempelvis barn att härma uven. En sägen berättar från norska Telemark. Berguven, stenugglan eller hubron är den styggaste fågel som flyger i luften. Han har ögon som glödande eldslågor och en så stygg stämma så det ryser igen då man hör honom. Stundom piper han, stundom gnyr han som en hund, men mest sitter han i berget och ropar hubror, hubror. Ja, då tiger alla andra fåglar och han ensam har ordet. Folk säger att han är en förgjord människa som pinas för sina synder. En svensk sägen berättar att ringduvan och berguven en gång bytte ungar. Och därefter klagar duvan, får jag tillbaka mina 7 så får du mina tu. Ja,
Jag förstår fortfarande inte om det där är särskilt roligt. I övriga Europa sågs berguven som en underjordisk fågel. I Ryssland var uven en demon som kunde skada barnen. Där såg han också som fan själv som hade förklätt sig till fågel. Fågeldräkt, va? Heter det då. I antikens Grekland förutspådde berguven krig och motgångar i strider. Och den som hörde fågeln på Sicilien skulle dö inom 3 dygn. Ja, det var ju konstigt alltså. I antikens... Vem var det som översatte Iliaden och Odysséen? Till svenska. Han hette i förnamn, men Wallenberg hette efternamn. Mm, just det. Och sen det var Marcus eller Jakob, men det var namnet. Ja. Sådär, ja. Populärt namn. Ja, han kände till de där grejerna, tror jag, om berguven. Nu, och till saken då, varför sitter jag och läser om det här då? Jo, därför att 2 stycken ugglor har rymt från skansen av modellen... Vad heter de? Bubor, ja. Jag tror de heter på. Häng helt enkelt. Alltså. Ja, de hade rymt nu. Precis som den där ormen. Ja, en hade de fått tillbaka, men den andra var borta. Och grejen var, de hette något. Nu kommer jag inte ihåg fan. Så alltså, hette de det också? Ja, de hade namn. Det blir ännu värre. Mm. Jaha. Men nu kommer jag inte ihåg på råd. Jag läste det i förmiddags. Jag har glömt det. Men den ena uven var tydligen tillbaks. Men den med det namnet som var värt att lägga på minnet som bara försvunnit. Den var borta? Den är fortfarande borta. Jaha. Det var inget sånt. Ja, men han kanske blir arg och kommer tillbaka då som ormen. Who knows. Ja, visst. Han var ju rasande, eller var det inte så? Ja, ormen var skitsnäll. Han var inte alls nöjd. Det var han. Vill se vad uvarna gör. Ja, jag vet inte. Svårt att veta. Och det är den här Jakob Hedenskog där som var en riktig expert på... Ja, han är analytiker vid Centrum för Östeuropa-studier. Han har varit på FOI också. Mm. Den här göken alltså. En statstjänsteman helt enkelt. Visst, ja, alltså. En som får lön för att vi betalar skatt. Ja. Ja. Han blev uppringd och frågade lite grann om de här barnen. Och hej, det finns ju på YouTube. Det är värt att lyssna på. Alltså, han blev... Han stressad, det upplevde jag. Han blev hyfsat jävla stressad. Du, i Libyen där så har man bestämt sig för att justitiedepartementet i alla fall säger att det finns ingen anledning att öppna Lockerbie-caset igen. Alltså. Varför gör de det då? Varför uppmärksamma folk på det för? I de här tiderna. Nu vet inte jag liksom den inrikespolitiska situationen just för ögonblicket här, men det är ju splittrat Libyen. Och om den ena sidan säger att det är ingen bra idé att öppna Lockerbie-caset, så kan vi vara helt säkra på att det finns en annan sida som säger något annat. Lär nog vara så. Anledningen till att det finns 2 sidor brukar vara att de inte är överens i vissa frågor. I alla fall ska de inte se ut och vara så. Men det kan ju finnas verkliga skäl också. Ja, absolut. Och låt mig gissa på att jag tror inte att det är Haftar som säger att det är inget bra att öppna det här. Det tror jag inte. Nej, men så. Det tror jag inte. Ja. Och ministeriet noterat så här då. Vi kan ta det så här från början. För er som inte kommer ihåg det här så är det där mycket märklig pryl. Alltså. Vi kanske tar det först då. Lite grund till det där då. Mm. Så var det så här Lockerbie-härvan. Det var alltså ett flygplan som sprängdes i luften av en laddning ombord, sades det så där. Men det visade sig sen då, sedermera med tiden, att det var inte så det hade gått till då. Och detonatorn var liksom intakt fortfarande i princip. Så det var ju som inte så då. Och till saken i det här då hörde att Sverige hade någonting som heter T-Lubb-affären. Och det här går använda bloggen på, så slipper ni slå det igen. Det finns till och med Wikipedia. Men det är lätt att hitta. Så man söker ut de bloggen. Alltså. T-Lubb-affären här. Och man kan säga att det var ett gäng libyer då som skulle bo i Växjö och skulle lära sig lite radarlära då, typ som en 4-årig teknisk utbildning och sådär. Och det var ju påtagligt många där.
Och, men så visade det sig att de här radarna de skulle utbildas på, det var nog mera militärradar om vi säger som så. Och sen så, ja, nog räknat så var det väl då, ja, surface to air då, radar då, sådär, luftradar helt enkelt sådär. Mm. Och ja, de här Robot 70 sen, de spreds över hela planeten konstigt nog, så det var en massa olika varianter med det där. Den här Lockerbie-kärran ramlade ju ner i alla fall då, och det var Libyen som fick skulden för det då. Mm. Och det var ju terrorister där då i Libyen och Muammar Gaddafi. Ja, det är en tidig terroristorganisation. Mm. Och ja, som sagt, det här var ju märkligt då. Och det här planet innehöll passagerare då, bland annat en svensk då som var faktiskt vice generalsekreterare för FN. Han heter Bernt Karlsson. Mm. Bernt Karlsson, innan han gick på det här planet, så sa han: jag är en av fem personer som vet vilka som sköt Olof Palme. Jaha, så där ja. Och sen trillade Lockerbie-kärran ner helt enkelt. Mm. Ja, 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 över Skottland där. Mm. Och tog med sig lite folk på marken också. Ja, om jag inte minns fel. Ja, ja. Sådär. Ja. I en liten by ja, där. Jag för mig, det var någon som ja. Och ja, som sagt, och de här djupa staten fanns ju redan, uppfanns inte efter det här. Och nu tycker man det finns ingen anledning. Så alltså, Libyens justitieministerium säger att Lockerbie-fallet har avslutats helt ur politisk och juridisk synvinkel enligt ett avtal som undertecknades mellan Libyen och USA den 14 augusti 2008. Jaha. Jag menar Libyen och USA, men du, det här hände över Skottland. Ja. Det är ju en sak det första liksom. Ja, vad är det här för konstigt? Men vänta, ministeriet noterar att avtalet också förstärktes av en presidentorder undertecknad av USAs president George Bush nummer 13477 den 31 oktober 2008. En och en halv månad efter de gör, ja, sluter avtalet då. Mm. Så förstärker han det med en presidentorder. Jaha. Som svar på rapporter som om återöppning av Lockerbie, ja, akten då, eller undersökningen, undersök ministeriet att det inte finns någon grund för att återuppliva fallet alltså. Ja. Men om någon har haft tillgång till CIAs register, som till exempel en tidigare chef för CIA, som till exempel typ Mike Pompeo, ja, kanske det kanske. Tror du det kan vara så? Jag kan tänka mig så, men jag är ju som jag är också. Mm. Det ska man inte ta för mycket på kanske. Men visst, jag kan tänka mig faktiskt att det är så. Ja, men lite så va? Lite så. Man kan säga så här, jag har svårt att tänka mig att det är bland annat så här. Mm, ja, precis. Han gjorde lite på där. Bush, det var bråttom. Mm. Alltså. Verkar ju så. Mm. Och jag menar, det är ju, om det är så som det är, då har de ju helt klart ansträngt sig för att det ska vara begravt. Mm. Det har de gjort. Ja, ja, han kliver ju så att säga av där. I anslutning till det här slutet på 8 i början på 9 där, så kliver Obama på då. Valet går i 8. Ja, det är det. Ja, ja. Ja, så sitter han i 8 år. Ja. Mm. Och då så går han då ut då och gör den här presidentorden då den 31 oktober. Han har ju liksom inte många år på sig. Nej. Nej. Han är liksom inne på... Ja, valet är ju veckan efter och det förlorar han ju då. Nej, men det gjorde han väl inte. Vi fick inte han två raka. Ja, men Obama går ju på då. Ja, han går på då, ja. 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 Men det är George Bush. George Bush, han fick inte väljas igen. Nej, nej, han har suttit i 8 år. Han har suttit i 2 år, så han förlorar ju inte på det sättet. Nej, nej, nej. Fan, så är det ju. Ja. Det här är väldigt konstigt alltså. Mm. High Council of State avfärdade uttalet på lördagen ansträngningen att återuppta Lockerbie-akten och sa att fallet har avslutats politiskt juridiskt enligt ett libyskt amerikansk avtal. Och man kan säga så här, om det är så att det dog en svensk där, om det är så att det här handlar om Robot 70, ja,
Om det är så att George Bush-familjen har rätt stora skyldigheter mot en viss given globalistfamilj. Sen gammalt, ja. Mm. Då kan man säga så här. Då kan vi vara säkra på att det inte är kasarmaffian som bestämmer. Faktiskt. Men är det på något vis, är det jävligt svårt det här? Nej, det tror jag inte. På 32-årsdagen av Lockerbie-tragedin i december 2020 väckte det amerikanska rättsväsendets anklagelse mot den före detta libyska underrättelseofficeren Abu Ajila al-Muraimi för att ha deltagit i Lockerbie-attacken 88 i Skottland. Det är alltså då amerikanska rättsväsendet som gör det här, alltså 2020. Mm. Trots dessa avtal med presidentvalet. Ja. Vad kan det här ha tagit sikte på för någonting? Kan Mike Pompeo ha varit i farten? Mm. Kan han väl ha varit, ja. Ja. Skulle kunna vara så. Ja. December 2020, det är lite samma sak där, va? Mm. Det var ju ett val där i november, men, ja, det, 2020. Det valet var redan klart. Och det däremot förlorade han inte heller. Men, ja, du ser, det, man måste ju säga, det är ju en rätt så käck dramaturgi som någon har planerat ihop här. Om man, man tittar på tidsaxlarna, hur olika förloppen har förlöpt. Va? Det är liksom inte så att det blir så av en slump, det kan jag garantera. Det finns inte, alltså. Utan nej, inte här är det någon som har tänkt ordentligt. Ja. Men problemet med det här, det är ju att för det första vet inga svenskar i allmänhet vad Lockerbie är. Och knappt några i synnerhet vet vem den här Bernt Karlsson var, trots att han var vice generalsekreterare för FN. Ja. Liksom. Måste vara en av de mest anonyma svenskar. Av någon jävla anledning, ja, precis. Det är jättekonstigt. Och jag har faktiskt satt mig och läst igenom en massa sådana här KU-förhör i anledning av den här Telub-affären. Jag kände drösvis med människor, varav många faktiskt lever fortfarande, som varit inblandade i den här jävla soppan med Telub och så vidare. Mm. Det är ju riktigt fint det här, alltså. Och ja, vi är alltså tillbaka på tidigt 80-tal, slut 70-tal, när det här är liksom i svang. Och medan vi ändå är det då kan vi ju säga så, vi har varit inne på det där förut, så liksom med Soros kvantumfonder, att det är rimligt att tro att de nog inte kom innan kvantdata. Och de kom 73. Så där var liksom datakraften verkligen, kan man tänka sig. Och vad sa Wallenberg när han hörde talas om det där första gången? Ja, Marcus Wallenberg sa ju då att första gången han hörde talas om AI då, vilket det var 1978, sa han. Så ja, vi får se. Han kanske inte talade om det direkt liksom. Kan vara så. Eller ville ha lite fördel, jag vet inte. Ja, någon har varit ute och rest här, säger jag, och blivit då filosofidoktor i filosofi, alltså. Och det är ingen mindre än Mohammed bin Salman, vår käre MBS, alltså doktor i filosofi, i kunskap om landet för hållbarhet, utveckling. Ja, det där vet jag. Och det har han alltså fått ner i Bangkok här då. Det där kungskobralandet. Ja, och de är ju hyfsat royalistiska där nere, och jävlar, den där kungskobran slogs upp. Ja, Och vi kan väl säga att Eriksson kom inte dit igår. Nej, gjorde de inte. Nej. Faktiskt. Nej. Så är det också. Ja, jag vet inte. Så busar de med makaron. Ja. Fulringen där, ja. Han har inte så lätt den där. Du, och sen det här med Bill Barr, va? Det där är väl ändå liksom en sån här lite udda variant. Och vi var ju inne på det förra gången. Och vi tog ju upp det här att det finns ju skådisar, och så finns det ännu bättre skådisar. Ja, precis, alltså. Och Bill Barr har ju liksom, som sagt, eftersom vi var inne på Bush för han satt ju där, han satt Bill Barr, det han var med länge i leken. Hur gör man för att röka ut det här egentligen? Ja, alltså det står så här i artikeln då, va. Bill Barr lät kriminella styra hans DOJ och FBI. Korrupta Chris Wray driver fortfarande FBI. Barr tog aldrig upp brotten av medlemmar i Mueller-gänget som försökte en kupp av Trump-administrationen.
Var tog aldrig upp big tech-censuren och konservativa. Han tog aldrig upp de korrupta gärningarna som ledde fram till riksrätten mot Trump. Han tog aldrig upp Bidens olagliga affärer i Ukraina eller Kina eller Ryssland. Barr höll sig borta från Obamas agerande med Iran och Hillarys många brott. Och precis som du säger, liksom, menar, hur går man till väga för att röka ut korruption? Mm. Mm. Alltså det här med, ja, de är på Gitmo, de är avrättade, va? Det är kopiorna och så, nej, tagga ner liksom nu, ja. Fan. Nej, då håller jag med om det, för han säger så här, jävlig, också. Och så det här, jag vill se action nu liksom, din, ja, dumma jävel, ja, bara, du skulle förtjäna den action du fick efter det kan jag garantera, ja, dig. Ja, men så, ja. Va? Du vill inte och den vill action. Du inte uppleva, det är bara att du inte fattar det fortfarande, mm, det är skillnaden. Men däremot, mm, så, det står ju så här också i artikeln liksom att otäcka Bill Barr då, som, ja, till ett brottsling att leda liksom, att, ja, han kommer att bränna ner GOP, ja, då, republikanska partiet då, Trump då, säger Barr. Ja. Och ja. Ja. Är det någon som inte och har och Barr är med på detta? Ja. Han är nu, han är med på att röka ut de jävla aporna. Ja, det är så det är liksom. Det republikanska partiet lär inte vara en enda millimeter bättre än det demokratiska partiet. Nej, varför skulle det vara det? Ja. Är de per hävd då, eller per definition, mindre korrumperade eller lätt korrumperade? Jag man tror ska säga. Det faktiskt inte. Nej, det tror jag inte. Jag tror de är människor de också. Och de faktiskt. Ja. Ja, de verkar i det system de har gjort. Och så vitt jag vet så har de inte skrikit lungorna ur sig. Ja, som sagt. Och jättedramatisk insats. Ja, riktigt teaterföreställning, ja, faktiskt. På det stora Blackhawk-helikopter. Ja, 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 ja. För att gripa ett ryskt medelhållspar. Ja, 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 jag vet inte riktigt. Alltså, det känns så där. De kunde gjort det mer diskret. Det är jag helt övertygad om. Ja, det tror jag, ja, bara, faktiskt. Alltså. Och ja, som sagt, då har vi gått varvet runt. Mm. Sådär. Mm. Och det var väl ganska bra ändå. Alltså. Tycker jag. Ja, fängelsesiffrorna faller alltså när Wagnergruppen rekryterar. Mm. Ja. Så det kan bli. Men liksom, det är bra när man tänker efter. Ja, men vad sa man där? Ja, ja. Man brukar ju säga annars att man... tidigt tecken på att det faktiskt blir krig, så är det att man börjar tömma fängelserna, mm, sådär. Men det är inte för att, det är inte för att tömma dem utåt fronten eller nej. Jo, ja, så kan man säga sådär, det är inte för att låta dem jävlas på hemmaplan, så man, om man det ska ha krig då i någon mån då, eller väpnad konflikt, då vill man helst inte ha en massa stökiga jävlar som håller på samtidigt inom skär, så att säga, i den egna skärgården. Det är ju ingen bra idé så. Liksom så, men man kan ju ha de här misshagliga människorna då som kanske, ja, nu får du en chans att reparera här nu. Gör så här. Mm. Och sköter du så står vi i vårt avtal. Ja, och gör du inte det så, ja, då lär du ju aldrig komma tillbaka heller. Mm. Nej. Så. Ja. Ja, och så vidare och så vidare. Och varför skulle man inte göra så, naturligtvis? Det är ju liksom, ja. Och, ja, det är ju vad vi har idag, skulle jag säga. Och som sagt, de får inte lön på superbygget i Luleå. Ja, mm, jag vet inte. Tråkigt för dem. Ja, en trist historia det här, mm, kort sagt. Det kan man faktiskt. Och nej, jag kommer ihåg det här med via Playfilmen. Var inte han lite lik en viss presidentsonen där? Tycker du det? Ja, typ någon som heter Hunter. Tyckte jag. Okej, men ja. Det handlar om Stockholms blodbad. Där. Och ja, som sagt. Man får vara bottenlös naiv nu med om att det ser att det i princip alltid finns en kontextuell mening i all signalering via medierna. Det är faktiskt så. Och det är ju rätt så viktigt alltså att komma ihåg nu. Det här handlar om folkbildning. Det handlar om opinionen. Informationshanteringen är den helt dominerande och avgörande delen av det moderna kriget. That's it. Det är bara så alltså. Och sådana här jävla virrpanner som sitter och skriker att det blir kärnvapenkrig. Ja, de, en del gör det för teaterns skull, så att säga. Mm. Ja. Men de andra alltså. Mm. Nej. Sen har du dessa jävla defektister också. Liksom. Ingen idé. Det blir inget av det.
Vad fan gör du ens på? Varför lever? Varför engagerar du ens? Fan, gå lägg dig någonstans. Ja. Liksom. Det är ju ingen idé att göra något ändå. Och om man då tänker så här, att det här sker, allt det här sker samtidigt. Mm. Som att coviden bara grasserar i Kina. Ja, det här är den las. Ja. Och vi vet att det var en bluff. Mm. Tror du inte kineserna vet? Tror du inte det? Det tror jag de vet. De är miljardmänniskor. Man kan säga så här. Ja, de kunde nog inte fått ett bättre verktyg för att öka repressionen. Mm. För att minska risken för inrikespolitiska interferenser. Alltså, det där lilla antalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, det vill de inte veta av. Det här, nu är inte det här ett dugg svårt faktiskt. De vill inte ha en djupstat som öppnar fängelserna i Kina. Så nej, nej. Liksom, och det har de inte heller. Nej. Det sättet de ja, men med det, kära vänner, så tror jag väl vi har hankat oss runt det här, va? Ja, Och som sagt, ja, vi kanske ska prata om något annat imorgon. Ja, kanske det. Mm. Sådär. Har du några idéer? Ja, vi kan prata om rosor som luktar. Varför inte? Mm. Eller sanning och verklighet. Ja, kan vi. Sådär. Ja, vi får se. Vi får se. Och alltså, kommer vi inte på någonting, då hörs vi senast på fredag. Men jag tror vi hörs imorgon. Eller på lördag. Vi får kolla och börja titta. Ja. Trevlig piglördag. Trevlig kväll.